Jag tycker alla behöver öva. Det är så här vi övar och det funkar bra för oss. Kom igen nu då! Det är viktigt att tänka olika scenarier. Nu blåser det. Jag tänker alltid worst case scenario. Stormböja. Ibland förstår jag inte riktigt varför han vill att vi gör vissa saker. Man vet ju aldrig. Allt kan hända. Får nog ta med oss nästa gång. Det är okej nu.